Utbudet är ju monumentalt idag. Just nu är jag mest skrämd av Jack Vegas-maskinerna. Den tidigare idrottsministern, socialdemokraten John Wedén, har anmälts saknad. Får jag fråga varför du kom hit? Därför att vi utreder Wedéns försvinnande och ni har en betydande plats i den utredningen. Du sitter nu för fan inte och snackar en massa jävla skit. Du vet att vi vet vad du sysslar med, att Wedén brukar vara här och spela på dina jävla svartrullar. Spela nu för fan inte, idiot. Han var helt slut och han hade dragit på sig något som han inte visste hur han skulle ta sig ur. Och Wedén påstod att han hade blivit hotad. Gamen, tala nu om för oss vad han heter, var han bor, hur han ser ut.